Jag såg inte kameran. Hej och välkomna. Idag är det första gången samling, men det är också första gången som ni träffar mig och Nadja. Interviews. Är du med? Kameran rullar. Jag står här med Kristoffer. Vilken klass? ES2A. Verkligt. Och första gången du hade sex? Ja, det var i vintras, så dansade jag och så skulle min kompis kasta en hatt till mig. Och så skulle jag hoppa och fånga den, men så flög den över. Så då kollade jag bakåt tills jag fall ner och slog i huvudet. Och då fick jag åka till sjukhuset. Första gången du hånglade med någon i slavs? Jag tror inte jag har gjort det. Än. Vad sa du? Vad fan sa du? Kan du berätta om första gången du var på en bar mitzva? Va? Det är ingen som fattar någonting. Jag kommer gå nu. Det här är jävla skitskola. När var första gången en elev sa tack för maten till dig? Ja, tack för maten. Jag älskar honom. Första gången i en lärarmatsal. Känns kanon. Superkul. Ja. Hallå, ni får inte vara här. Ni måste ut härifrån. Ja, första gången. Ja, förlåt. Ja, tack. Hej, hej, hej. Ja, vi sitter här med Alexander Hillström, ordförande i kåren. Tack för att du var med. Tack. Vad säger du om att slafs inte får vara en egen förening? Nästa fråga. Men fattar ni inte nästa fråga? Gud. Första gången du ville hångla med någon i slafs. Nästa fråga. Okej. Vi ska ha några första kyssar på Södra, tänkte vi. Häng med. Ni två går ju då i min klass. Skulle ni två kunna berätta om första gången ni insåg att jag och Nadja kontrollerar Illuminati? Var inte det... Var någon gång i tvåan? Nästa fråga. Här sitter vi med lite ettor. Kan inte ni berätta om första gången ni insåg att ni ville knulla alla i hela slafs? Alltså, det var ganska bra känsla liksom. Det var... Nej, men när man insåg det var ju... Ja. Eller, nej. Ja. Jo, det var precis som en kund.